Varför är du så glad? Jag är så glad för vi drar igång sommarlovs öppet på Kreativum nu. Äntligen! Ja! Men du, när har vi öppet då? Vi är öppet mellan den 21 juni och den 29 augusti. Vet du hur många dagar det blir i sträck? 53! Nej, 70 dagar blir det! 70 dagar? Ja! Men du, hur ska man göra då för att kunna träffa våra dinovänner? Det absolut bästa det är om du förköper din biljett, för då vet du att du kan komma hit den dagen eller den tiden du vill. Ah. Det kan ju finnas biljetter kvar om du bara kommer hit, men de kan ju också vara slut. Så det bästa är om du förköper. Ah. Absolut. Men du, vad ingår i den här biljetten då? Då ingår ju dels dinosaurieutställningen såklart, men också våra övriga upptäckarstationer och experiment. Ah. Hur köper man denna biljett då? Kreativum.se, där köper du biljetterna. Ah. Nu är vi framme! Äntligen! Nu kör vi!